Vad var det där för specialare, Marco? Jag tänkte var kroken. Måste ta sekunder där det går att ta. Ja, det är rätt. De tog ju på målflaggan, jag var och fråga. Stor sten där också. Ja, jag såg den. Jag bara håll med. Ja, jag tänkte det på mål passet, för din där hörs i mån före bordet. Ja. Ja, men jag tänkte jag skulle ta det lite lugnt. Det är tvärare än vad man tror. Ja. Man vet om att det är tvär, men... Och så har du träda på insidan, så du kan ju inte fuska någonting. Stanna från en stenhövre där. Ja. Vad är stort igen det? Ja. Det är bara ogjort. Alltså, egentligen skulle du åka dit och kolla.